Staffan Tapper heter jag. Jag ska prata lite om MFFs roll i samhället och kanske speciellt samhället då när vi pratar om Malmö. Man vill ju gärna se MFF likhetstecken elitfotboll. MFF likhetstecken med mycket publik, mycket pengar, sponsorskap och så vidare. Men det finns också i MFF en samhällsutveckling och ett intresse att komma ner på jorden, så att säga, in i skolsalarna, ut på banorna i Malmö och i regionen, som är oerhört viktigt och stimulerande. De bitarna som jag arbetar med speciellt är fotbollsakademierna, fotboll mot rasism, fotbollsnätverk, fotbollsutveckling och något som heter Himmelsblå hand. Och vi ska titta på dem, vi ska gå igenom dem lite grann. Fotbollsakademier, det är ju ett begrepp som är populärt. Man hör det genom hela Europa, hela Sverige. Men man måste också hitta en identitet i sin fotbollsakademi. Vad är det den står för? Vad är det vi gör? Hur vill vi utveckla våra barn och så vidare? När vi startade detta 2005 och bildade en klass, högstadieklass, årskurs 7, så var våra tankar att det skulle vara en profilklass där man skulle ha ett hög status på ämnet fotboll. Flickorna och pojkarna ska spänna bågen och se hur långt man kan nå, hur långt man kan komma i sin fotbollsutveckling. En viktig bit för oss var att skola fotboll måste vi kombinera på rätt sätt. Och hur ska vi nu få ihop skolan och fotbollen så det inte blir en motsatsförhållande? Jag har jobbat själv som speciallärare ute på Kirsebergsskolan i många år och kände den här biten att lärarna tyckte ungdomarna som spelar fotboll la för mycket tid och tränarna tyckte de la för lite tid. Då kom vi på att vi skapar en fotbollsklass där vi, jag och några andra, var både tränare och lärare. Så den första klassen hade jag både i matematik och i fotboll. Då blev det inget problem, inte för mig. Barnen fick lite svårt för att de såg mig i två roller. Jag var både lärare och tränare. Det var svårt att komma till mig. Jag har glömt matteläxan, Staffan, på grund av att jag har tränat. Nej, men jag är ju tränare också. Det blev en viktig bit. Vi fick se barnen, vi fick se eleverna på båda fälten, hur de agerade. En annan bit som vi tydligt och tidigt till oss, det var att vi skulle ha en enkel konsekvensbeskrivning. Och det kan låta väldigt gammeldags kanske, men vi slog fast tillsammans med eleverna och föräldrarna att skolan var det viktigaste. Vi satte bara mål för skolan, inte för fotbollen. Och det innebar att om man inte är framme med sitt skolarbete, då går man inte och tränar. Och den enkla konsekvensbeskrivningen har gjort att vi har hållit på i 7 år. Vi är den särklast bästa kommunala högstadieskolan i Malmö. Vi har 98% som går vidare in på det nationella programmet i gymnasiet. Fantastiska siffror. Snittet i Malmö ligger någonstans på 30-35% som inte klarar sig. Väldigt stolta över det. Det här har också då spritt sig så tillvida att akademin här på vår Swebankstadion som finns i vår arena, hela långsidan här, finns 12 skollokaler där vår akademi är igång med sin skola. De arbetar mellan 8 och 10 i lektioner, mellan 10 och 30, 12 i träning, lunch och sen mellan 1 och 3, 4 lektioner igen varje dag. Vi har utvecklat det så till vidare att det inte bara är en fotbollsakademi idag, utan det är en idrottsakademi. Vi har 12 olika idrottsgrenar i området som går i akademin. Vi är 3 parallellt idag, alltså 3 7-or, 3 8-or och 3 9-or. Och vi arbetar väldigt, väldigt hårt att vi ska komma in på det nationella programmet på gymnasiet. Och hittills har vi lyckats väldigt bra. Vi har också spritt det här lite grann utanför Malmö. Jag bodde i Malmö och utanför. Vi har 2 akademier igång i Malmö snart. Vi har startat upp på Rosengård. Jag var där i morse, hade mattelektion här klockan 8.
med ett gäng flickor och pojkar i årskurs 7. Vi startar upp på Linnéskolan. Vi har en akademi sedan 2 år tillbaka ute i Simrishamn. Och här är det kommunerna som har kontakt med oss och frågat på konceptet. Hur kan man verka ut i kommunerna? Även om inte det är ett elittänkande i sig. Utan det är ett koncept för att klara skolan tillsammans med idrotten. Och vi har fått fantastiska resultat även där. Framtiden för oss ser väl ut att vi skulle vilja ha 3 akademier i Malmö. 3 akademier ute i regionen. Och sedan skulle vi vilja försöka kanske utvärdera det hela efter en 3-4 år. För att se hur vi ytterligare ska kunna förädla och förbättra det. Men det vi har lyckats med och vi är stolta över, det är att skolan har gått först och skolarbetet har vi klarat av. Sen sticker vi inte under stolen att detta har också gjort att vi har fått fram duktiga fotbollsspelare. Både flickor och pojkar. Som idag i Malmö spelar både MFFs A-lag och LDBs damlags A-lag. Så att det är vi stolta över också. Min egen filosofi när det gäller skolan och flickorna och pojkarna brukar jag alltid säga att det gör ingenting om vi får lite klokare fotbollsspelare. Det är många beslut som ska tagas på en fotbollsplan. Det är många beslut som ska tagas utanför fotbollsplanen. Och det är bra om vi kan arbeta med hjärnan lite och tänka efter lite. Hur ska vi klara av det här? En fotbollsmatch består av 90 minuter. Det vet ni flesta. Men vet vi hur lång tid av de här 90 minuterna jag har bollen? Max 2 minuter. Kan man fråga barnen, vad gör ni de andra 88 minuterna? Springer ni omkring bara och nojsar eller? Måste ta en massa beslut. Vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra nu? Vad händer om jag gör det? Vad händer om jag gör detta? Så att hjärnan måste också arbeta för att vi ska få fram duktiga och lite klokare fotbollsspelare. År 2010 kom Malmö stad till oss och frågade om vi tillsammans kunde göra någonting när det gällde integrationen, rasismen. Om vi kunde skapa någonting som vi kallade fotboll mot rasism. Malmö stad är med i en intresseorganisation som heter ECAR. Det är en europeisk sammanslutning av städer som arbetar ihop i de här frågorna. Barcelona, som då är ett känt fotbollslag, är lite ambassadörer för de här frågorna. Vi sa till Malmö stad, låt oss försöka hitta ett samarbete. Vi pratade med Barcelona. De skickade hit till Swedbank stadion sitt U17-lag. Och vi spelade här inne en pojklagsmatch mellan MFF och Barcelona. Samtidigt som vi bjöd in våra föreningar i Malmö och regionen. Över 100 föreningar. Där de arbetade fram ett manifest. Hur vill vi bete oss mot varandra på och utanför fotbollsplanen som ungdomar? Detta manifestet lästes upp innan matchen för publiken. Det har varit 12 000 människor på vår arena på en pojklagsmatch. Nu är det så i min värld att jag är praktiker. Mina arbetsfält är fotbollsplanen och skolsalen. Jag har alltid haft lite svårt för åtgärdsprogram, arbetsprogram och så vidare. Och när det blir en manifest för mig så är det mycket vackra ord. Och min första tanke var när vi hade det att de här vackra orden, hur ska vi kunna få dem att verka ut så att vi ser att de fungerar? Jo, naturligtvis ska barnen spela mot varandra. Vi skapar en turnering för flickor och pojkar 12 år. Vi låter dem röra om rent geografiskt så att flickorna i Simrishamn möter flickorna från Rosengård men de spelar i Hör. Detta var viktigt. Det var så viktigt att skapa ett utbildnings- och informationsforum för föreningarna där vi kunde hjälpa dem att hålla de här frågorna vid liv och diskutera dem så att inte det bara blir en perm in i bokhyllan, jag har varit på kursen. Vi avslutar de här finalspelen som då gruppspelet finns i Malmö och regionen alltid här på vår stora arena. Så här inne i augusti spelade flickor och pojkar 12 finaler
med musik, med prisutdelning, med mycket folk och mycket aktiviteter. Och ni kan tänka er pojkar och flickor 12 år att få lov att bara gå in här och agera här är stort för oss. Vi gjorde det också till en familjedag med aktiviteter just med föreningarna och föräldrarna. Och jag kan väl ärligt säga, jag sticker inte under stol, att fantastiska ungdomar vi har. Flickor och pojkar, underbara. Fantastiskt föreningsliv som finns i Sverige. Fortfarande. Jag var lite grann så jag trodde det skulle börja försvinna lite grann. Men fortfarande helt underbart. Ett enormt arbete som läggs ner ute i föreningarna. Många av er troligtvis är också engagerade i föreningslivet. Men en sak måste jag ta upp som är orolig. Det är föräldrarna. Och vi föräldrar, vi måste ta ett bättre ansvar när det gäller de här bitarna. I den här turneringen som omfattar 100 lag vi spelar hela Skåne har vi inte haft problem med konfrontationer mellan barnen. De tycker detta är jätteroligt, vinna och förlora. Men föräldrarna, det tar livet av mig nästan. Och det är ingen av dem som någonstans förstår att de själva har gjort fel. Ja, jag har inte gjort någonting. Så har jag aldrig sagt. Så har jag inte agerat. Det var en förälder som lovade mig att jag har inte sagt någonting. Nej, jag håller med om det. Jag hörde inte där någonting. Men ditt agerande sidan om plan, där armarna viftade och tecken, jag ska inte göra de tecknen här, de var hemska de också. Så en del som vi ser framöver är att vi måste ut på plan, sätta föräldrarna på banan tillsammans med barnen och prata igenom detta. För här har vi faktiskt ett stort problem. Vi har ett fotbollsnätverk kallar vi det. Vi har 50 föreningar i Malmö och i omgivningen i Skåne som är knutna till oss mer eller mindre. Som vi har årligen kontakt så tillvida att vi besöker de här föreningarna minst en gång om året. Där de får lov att presentera sin förening, berätta hur de verkar. Där vi går ut och tränar, tar diskussioner om värdegrunder och så vidare. De här klubbarna har också en gång varje år har de tillfälle att ta in sina småkillar och småtjejer, kanske 8-9 år, och få spela förmatch här inne. Så alla de här 50 föreningarna får möjlighet att marschera ut med de allsvenska lagen, spela förmatch här på arenan. De får X antal biljetter så deras föräldrar och ledare kan komma hit. Det är kanske den stora händelsen, helt klart. Men för oss är det viktigt också att vi har en förankring ute i föreningslivet på rätt sätt. Något som har kommit mycket och kommer mer och mer också, det är det som vi kallar sommarkamp. På sommarna föräldrarna kan avlasta lite gamla kollo tycker jag det är. Jag älskar det uttrycket. Skicka dem på sommarkamp. Problemet för oss var att det är alldeles för dyrt. När vi tittar på det så heter det Milankamp och Zlatankamp och kanske Malmökamp och så vidare. Och kostar då ett par tusen kronor. Vi nådde ju ut till fel barn. De barnen som hade pengar och hade råd och så vidare att åka på de här kampen. Så vi jobbar ju väldigt hårt nu. Vi har fått pengar från olika stiftelser och fonder. Där vi kan alltså istället få in massa ungar som inte har råd att betala de här dyra bitarna. Det är de vi vill ha fattig också så att de får en meningsfull bit under sommarlovet. Vi sysslar lite med fotbollsutveckling och det är ett stort ord. Det innefattar väldigt, väldigt mycket. Men man kan säga så här att den bilden ni ser där uppe, Ånglogets förskola, det är de allra yngsta vi har. Ångloget ligger på Svielund, ett par kilometer bort håller jag på att säga. En underbar grupp, de har tagit ett beslut att de promenerar varje dag med ute alltså och motionerar med barnen. Och för att stimulera det lite grann så gjorde de så också. De frågade mig, kan vi inte få komma hit här i er kombihall och träna? Jo, visst kan ni föra det. Vi ordnar lite utrustning. Så varje onsdag inne i vår stora kombihall så släpper vi ut 20 stycken fyraåringar med varsin boll. Och det är precis som lite kurser på grönbete. Det är bra att vi har en hall, för annars hade vi blivit av med vissa. Då är det viss förmåga att försvinna från en. Det tycker vi är jätteintressant.
Malmö högskola har vi också ett samarbete. Alltså, vi börjar ju så att säga med förskolan och slutar med högskolan här uppe. Det är för att vi vill dokumentera och sätta på sin spets lite grann i undersökningar. Arbetar vi rätt? Hur skulle vi kunna göra? Och så vidare. Hur ska vi gå vidare i framtiden? Vilka erfarenheter ska vi ta? Och få lite redovisningar på vårt arbete. Föredrag håller vi lite grann. Jag står här, helt klart. Talangutveckling. Det är ett svårt ord. När vi tittar på talanger när det gäller idrott så är honnörsorden är karaktär och engagemang. Har de inte intresset att inte det brinner under skorna på barnen, då kvittar det hur mycket föräldrarna försöker få in dem i föreningen. Himmels blå hand, någonting som vi startade med våra barn, just att kunna gå på matchen, speciell avdelning på läktarna. Vi har mycket föreläsningar när det gäller antivåldsbyrån. Vi har mycket hjälp när det gäller läxläsning för de här flickor och pojkarna. Vi har en liten dröm att skapa ett supporterhus. Vi hör det här problemet med huliganismen, det har vi också. Vi skulle försöka hitta ett hus i närheten där supportrarna, lite föräldrar till barnen, gamla föreningens vänner som jag själv är äldre spelare. Man kunde träffas och umgås och lite avdramatisera det hela inför matcherna. Det tror vi rätt så mycket på. Fotboll är mycket mer än fotboll. Och jag ska avsluta med den biten som jag tycker kanske är allra viktigast för oss. Det är tryggheten. Jag är ju bland barnen dagligen. Jag är i skolsalarna, jag är ute på fältet. Och det värsta som kan hända mig, det är när jag träffar något barn som säger Staffan, jag ska sluta. Sluta, varför det? Det är inte roligt längre och så vidare. Jag vågar inte möta dem. Eller, jag vågar inte gå dit där. Eller, jag vågar inte gå hem. Eller, så vidare. Och det är en oerhört viktig bit. Att känna att våra barn känner trygghet i sitt utövande. Att de är trygga till träningen, till skolan, i träning, i skolan. Det är en oerhört viktig bit där vi måste läsa av barnen så att vi får rätt utveckling på den biten. Det är det som kan skrämma mig lite grann och det är där vi ska hjälpas åt allt vad vi kan. Detta är alltså en del av elitklubben MFF. Det är en del av vårt varumärke att arbeta på de här fronterna. Speciellt som jag säger, våra arenor är fotbollsplanen och skolsalen. Tack ska ni ha. Tack så mycket, Staffan. Tack så hjärtligt. Stanna kvar du. Ett par av er har upptäckt möjligheten att skriva kommentarer och frågor här. Och det du sa i inledningen om hur barnen kan reagera när du både är mattelärare och tränare, var det någon som hakar på och påpekade här att i USA är det ju inte ovanligt att en coach även är en ämneslärare. Nej. Men vi har inte riktigt den kulturen här. Nej, vi har tyvärr skilt på det. Vi har pratat med högskolan också rent utbildningsmässigt. Att man skulle ju kunna ha en utbildning där man utbildar sig både till fotbollstränare och ämneslärare. Ja. Så att när man sedan söker jobb i våra akademier så har man ju möjlighet att verkligen skräddarsy ett bra jobb för dem. Är det en tacksam roll tycker du? Mycket bra. Mycket tacksam. Du, nu när ni har en ny arena här så är den gamla arenan, det blir väl kulturarv utav den och mera handfast kanske. Men jag tänker om du får välja en fotbollsmatch i historien som spelats här någon gång som du verkligen skulle vilja bevarades som ett kulturarv i här, minnet i alla fall här. Ja. Vad skulle det vara för match då? Ja, alltså, den gamla arenan Malmö stadion byggdes ju till 1958 till VM i fotboll i Sverige. Och inledningsmatchen här var mellan Västtyskland och Argentina. Ja. Publikrekordet 32 000. Mm. Dessutom stod Stefan Tapper som 10-åring på ena kortsidan och försökte se någonting, men det gick inte. Så att den matchen på något vis är något speciellt i minnet tycker jag. Dessutom så Argentina hade missat att få sina tröjor med sig. Så och de spelade med bara överkropp? Nej. Man skulle ju hoppas att de skulle spela till MFFs ljusblå. Men de spelade i IFK Malmös gula tröjor. Ja. Och det är ju liksom en skymf när man är här.
Ja, så den delen av kulturarvet försöker vi gömma undan. Den någonstans. Har vi städat täck. Ja. Ja. Tack för att du påminner oss om det. Ja, tack så mycket, Staffan, för ett intressant föredrag och en trevlig start på den här dagen. Hoppas jag. Tack så mycket. Tack ska ni ha. Och tack, tack ska ni ha, bord 19, för ert inlägg där. Jag ska så småningom komma med en liten övning åt er här så att alla ni andra kommer igång och skriva kommentarer och frågor också. Nu har kultur- och idrottsministern kommit tillbaks från fotbollsplanen och tror jag är beredd att ta plats på scenen för en lite mer formell invigning utav det här höstmötet. Så hjärtligt välkommen igen, Lena Adelsson Liljeroth. Ska jag ta och ställa fram bordet åt dig här också, för det vet jag att du vill ha. Lite mer centralt. Och Staffan, han har en överraskning åt dig. Jag måste ta tillfället i akt, Lena, att dela ut till er båda varsin MFF-tröja. Jag vet att kanske inte det är den ljusblå färgen som är i era hjärta egentligen, men om inte annat så kan Lena kan alltid skänka den till din man. Visa att du har haft det. Han blir glad då. Han tar gärna den på sig. Va? Han blir säkert jätteglad och behöver diskhanddukar där hemma. Så lycka till med allt. Tack, tack, då, tack så mycket. Intressant video. Ja, tack, och tack från ärkerivalen IFK Norrköping. Ja, tack, tack så mycket. Ja. Tack ska ni ha. Hej då. Ska jag ta hand om det? Hur var du där åt mig?